God morgon, god morgon, god morgon. Ser ni hur ljus det är? Klockan är typ 9:30. Eller 10:30, jag vet inte. Jag skojar bara, jag bara, det är 10:30. Det kommer vara jättevarmt, så då ska vi ut och sola, njuta av vädret och bara chilla. Men först måste jag duscha och gå på toa, för det måste man också göra. Så, 100 år, nu är vi klara, för 100 år senare, men vi har ju där ibland för att vara lite sena. Jag ska stå här, tvätta ansiktet som jag brukar göra varje morgon och kväll, för att, ja, glöm inte bort att hudvård är det viktigaste här i livet. Och, ja, jag måste bara berätta det här, alltså jag är så lycklig, jag lyckas fått en 25% tjänst på Lyko. Alltså hör ni, på Lyko. Nej, så att det ska bli nice, så jag kommer fortfarande jobba på Donken, men även ha lite jobb på Lyko, så det blir nice. Och det som även är nice nu, man har tjänst på Lyko, och för det första så har man arbetsledargrejen på Donken, så det är jättehögt upp. Men det är på Lyko att slippa jättetidiga morgonar och slippa jättesena nätter. Eftersom att öppettider i varuhus är värre, typ 10-19, typ ish. Ja, typ ish 10-19 då. Så jobba 10-19, det är ju jättechill. Och verkar så här, inte behöva gå upp 5 på morgonen, inte komma hem 3 på natten. Jag kommer fortfarande jobba kvar på Donken, typ alltså 50%, för att det lyckas vara 25. Men alltså, hör ni vad mysigt och nice det kommer bli. Så jag tror på detta och ja. Erika, min nya framtida chef. Hon verkar så underbar och så babe. Alltså jag vet egentligen. Hon var babe deluxe. Men nu måste jag äta lite grann, för jag börjar känna mig lite hungrig. Och jag har inte ätit sen min rast igår på jobbet. Och den var 7:00. Och nu är 12:00 på morgonen. Så det har gått över 12 timmar. Och så här hade jag tänkt att se ut nu när vi har varit så solat. Så jag kommer få mig lite snygg tisha. Och lite mjukisbyxor. Jag tror ni såg, det är lite oklart om ni såg, men lite mjukisbyxor, shorts, alltså jag ser ut som en liten pundare, men vad gör det om 100 år? Vi ska ut och sola och njuta av livet i alla fall, så häng med. Och sen så blir jag i alla fall jag, alltså jag blir så lycklig nu när man ser så här solen skin, man kommer bli brun och fin. Jag har inte orkat fixa håret, för jag bara, nej vi ska bara sola, så vem behöver fixa håret då liksom? Men jag har med diadem så inte får en vit panna, fast vem vill ha en vit panna? Vi är brunt ansikt, alltså nej det vill ingen alls ha. Men vi ska gå sola! Så det blir fett nice. Sen ska, eller först ska jag ut i Donken, för att så här, bara, och jag måste ju faktiskt sätta den nya frappesmaken. Man bara, ja det måste du, den är faktiskt först sötsliske vid första typ, sen bara, blir den godare. Så I recommend Raspberry Ripple by McDonalds. Jo, jag är med typ så här, det här. Och vi var på Donken, var feta och lyckliga. Och Pontus kommer rabatt. Nu är vi faktiskt till parken och ska sola. Och bara njuta här av livet. Dock så är det för varmt. Men jag ska vara som en riktig svenne och klaga på att det är för varmt. Så jag kommer klaga på att det är för kallt, men det var vi senare gör. Så, då ska sabba en paprika. Och den skulle vara hård och inte mjuk. De är dock alla mjuka, så vi vet inte vad jag ska göra. Nej. Det är typ den hårdaste paprika vi kan hitta, så den blir nog bra. Fast jag är ju typ aldrig inne på den här Ica, så jag kom. Nej, det är ett Hemköp jag är inne på. Men jag typ är ju aldrig här inne, så jag typ kommer och typ bara vill. Så bara, okej, var kan yoghurt finnas här inne? Oklart, men jag kommer hitta det. De man ville ha 50 kronor för de där små yoghurtarna. Okej, den där var ju fett ganska större mitt liv, men det är inte värt 50 kronor för de där yoghurtarna. Så jag vet inte, bara bli den här paprikan. Vi lär oss att märka någonting annat. Så nu ska vi bara vänta på ett sabb och byta om. Sen ska vi äta paprikan, njuta av det, bara ta det lugnt. Men som sagt, först måste vi byta om innan vi kan gå iväg och sova. Men det blir fett nice, för det är fett varmt. Det är 24, 25, 26 grader ish. Och jag svettas igen nu. Och gud vad kallt jag har. Alltså det här var livet, gud. Det här kommer inte hon veta, men alltså, jag har svårt att använda paprika. Det här var typ, alltså, livet, den är jättekall och jättehårt. Man bara, Vi är framme. Det är varmt. Sabbe har sin jävla paprika och bara njuter här av livet. Det är också klagar Sabbe på att jag typ har dragit upp byxorna. Men det är sådär, man kan inte ha en för stor linje. Det blir inte nice, men vi ligger här. Det står till 26 grader. Det kan vara mer. Det kan stämma. Det blåser ingenting. Och jag dör. Men vi har varandra och lite vatten i alla fall. Om inte Sabbe dricker upp allting. Nej, det skulle vi Sabbe bara tänka på sig själv. Ja. Så jag har varit ute och solat och jag känner så här att det är varmt, man är svettat. Men ska jag ska hem och återfukta mig själv och jag måste dricka vatten och ett barn som stirrar på mig som jag stöjde ut. Man bara, hallå. Nej, så att det blir nog nice. Så ja, vi ska hem, eller hon ska jobba, men jag ska hem och njuta av livet. Och nu ska hon mata kråkorna. Och vem fan matar kråkorna? Jo, Sabbe satan. Kråkor är inte söta, Sabbe. De kommer ju som typ ställer sig på balkongen på morgonen och bara krak, krak. Söta, de är precis som mig. Va?
Fast du är ju inte söt, det är det som är skillnaden. Jag ställer mig på mina grannas balkonger och skriker. Och det är ju precis samma sak. Ja, typ samma sak. Och så finns det nakna män som typ spelar volleyboll, så det kan man inte klaga på, men nice, nice. Så då är vi på väg hem och alltså det är så varmt och det är så nice. Det är ändå skönt just nu, men det är skuggan så lite nice, men så snart nu med solen och det är säkert så här. Det är 26-27 grader ute, så att man ska inte klaga, för snart kommer vi komma och klaga, bara det är kallt, det är vinter, så att vi ska bara så här, njuta och bara hem och äta nu, för att så jag åt typ knappt någon frukost, så att nu ska jag hem och äta och bara njuta av livet för att det verkligen behövs. Gud, alltså jag kommer hem och det står 32 på vår utomhustermometer, 29 grader på SMHI-appen och man kommer bara här och bara jag känner mig att jag solade 13-14, alltså vi solade, var det typ 3 timmar, så 3 timmar är bättre än ingenting, men alltså alltså mitt rum, det är så svart och skönt, alltså jag har balkong, det är de på sina dagen, solen ligger inte på längre, fast alltså solen brukar försvinna mellan 16 och 18 beroende på, fast alltså det är längre sol på sommaren, så nu kanske försvinner vid 16, men alltså det är fortfarande, alltså det är så skönt här inne, och man kommer här och bara, nu jävlar ska jag bli sval och skön. Vid Valborg så blev vi av med både bankkort, mobil, plånbok och allt möjligt, så nu sitter man och håller på med sånt här. Så man kommer in på Spotify, Apple, alltså allt möjligt som kräver betallösningar. Och nu bara, bara det är problem med ditt bankkort. Man bara, det är inte alls något problem, det här är mitt nya, jag lovar. Men vi lär mig att se vad som händer och sker. Och så nu när det är sommaren och solen och värmen, här är det viktigt att alltid vara återfuktad, bara fukta upp hela ansiktet och kroppen och själen, allting, fast jag kommer aldrig sluta snacka om återfuktning. Återfuktning är prio 1 ifall du vill ha en hy som älskar dig, en hy som tycker om dig, en hy som mår bra och en hy som ger lyster, en hy som ser fräsch ut. Och det vill du ha. De här 5 stegen vill man ha, så ta lite spray och usch, jag fick i munnen, men det funkar, det ger sig. Och man känner redan nu bara the freshness. Så klockan var lite sen, eller sent och sent och sent, vi ska inte säga, men klockan är 8:30 och jag tänkte så här, så jag vill ge ett stort tips till alla tillsammans. Innan jag ska duscha och sminka av för dagen, alltså testa och gör någonting du tycker är svårt, men jag tycker eyeliner är svårt, så det har jag gjort, testat ut här. Jag har gjort lite ögonbryn bara för att jag vill bara fortsätta, typ att övning är färdighet, för blir man bra på smink så är övning ger färdighet och det är det viktigaste. Så det här ögonbrynet är jag jättestolt över. Det här är helt okej. Okay. Och liksom, jag tänkte jag gjorde någon så här wannabe pride leopard i pride. Det är inte riktigt hur det blev. Och det här att min näskontor kan vi bara strunta i den. Det blev lite som det blev. Men ja, som sagt, alltså eyeliner blev ju bli alla. Men alltså när jag säger övning är färdighet, och vill ni bli bra på smink och skönhet, öva. Så blir ni bättre. Så jag kan inte allting, alla kan inte allting. Alla är någonting att bli bättre på. Men i alla fall allting för idag. Tack för att ni vill följa med. Puss och kram. Glöm inte bort ditt älskar. Så syns vi i nästa video.